heesaygu waxay ka hadlayaan inta badan waxay ka sheekeynayaan dhaqankii iyo jacayl. Wow, vilken publik du har. Du Ali, du har ju bott här i Sverige i några år. Ja. Känner du att du har hunnit vara ute och spela och möta din publik här? Hej Sobel! Hey, Aliyo, loo sano baad degay Sweden, shicibkaagii iyo taageerayaashii ma la kulantay? Stage waa la kulmay laakiin stage kale ma ahayn. Jag har träffat min publik men inte på den här scenen där det är så mycket folk som det är idag. Vad härligt. Du, det känns ju som att dina låtar är så mycket glädje. Vad handlar de egentligen om? Heesaagu farxad ayaa ku jira maxay ka hadlayaan? Heesaygu waxay ka hadlayaan inta badan waxay ka sheekeynayaan dhaqankii iyo jacayl. Kärlek och våran kultur. Vad härligt. Underbart. Du, vad betyder egentligen musiken för dig? Vad betyder musiken för dig? Musik och... Det är bra sak. Vad är det för tolk? Musik och... Vad går det? Okay. Musiga aniga nafsadayda wax fiican buu ii taray waayo saacadda la joogo nolosheeda qayb ka mid ah marka magacan aan ku leeyahay caan baan ku ahay dhaqankii baa Soomaalida kor soo nooleeyay marka musiga musiken betyder jättemycket för mig och det är en del av mitt liv idag. Underbart. Tack för att ni kom hit hela gänget. En stor applåd Alinato! Tack så mycket. Hej då. Nej, vi kan ta världen. Wow!